varmt välkomna till United TV. Vi har idag fått besök av Annika Svensson. Välkommen. Tack. Vi pratar upp inför lördagens sponsormatch mot AIK där det är fritt inträde. Men först är det två matcher som har spelats och vi börjar med matchen mot Linköping. 1-1 slutade det. Vad tycker du om den matchen? Jag tycker vi har en bra match. Vi känns som vi kom tillbaka lite grann till det som har varit bra de tidigare matcherna i början av säsongen. Och försvarsspelet var riktigt bra. Vi höll tillsammans ihop laget under hela matchen. Och vi tar även ledningen med 1-0. Det känns lite tråkigt att tappa de tre poängen som vi hade där i slutet. Då. Så det var lite synd. Men det kändes som att prestationen från laget var tillbaka på vad vi hade de första matcherna. Så det var bra. Men sett över 90 minuter så är det kanske ett rättvist resultat. Ja, om man inte räknar med de två frilägarna som vi har på slutet såklart, så känns det ju när vi hade ett läge i 91, tror jag, 93 minuten så kunde vi ha avgjort till 2-1 då, såklart. Men så är det ibland. Och ibland är det stolpe ut och ibland är det stolpe in. Så att en poäng mot ett tänkt topplag eller som ska slåss om guldet i år, så är det ett bra resultat. Sen var ni uppe i Umeå nu i helgen och det gick inte lika bra. Nej, vi gjorde inte en lika bra prestation där, och sen ska man väl också säga att Umeå hade satte väl nästan till alla chanser förutom ett friläge som Lundberg räddade i första halvlek där. Så det kändes som att de hade verkligen turen på sin sida den matchen, men sen gjorde vi inte en tillräckligt bra prestation hela laget, så att det krävs mer än så för att kunna vara med och kunna ta poäng bland lagen i Allsvenskan, och det är vi medvetna om, och det nu laddar vi om för matchen på söndag. Som de säger, de var väldigt effektiva. Det var 8-5 i avslut eller något sånt. Ja, det var nästan till så att de satte nästan alla chanser de hade. Och det är bara gratulera Umeå att de hade så bra utdelning, en bra dag på jobbet kan man ju lugnt säga, och vi hade en sämre dag på jobbet. Men det är bara att ta lärdom av det och ta nya tag och göra en bättre prestation på söndag. Vi kikar igenom höjdpunkterna från bägge matcherna.
Vad har ni tagit lärdom av de här två matcherna? Linköping och Umeå. Linköping tycker jag, bara försöka bibehålla det som vi gjorde bra i den matchen. Och vi vet att vi är starka faktiskt i slutet av matchen och presterar chanser på slutet. Bara vi håller oss till en bra defensiv och gör det jobbet som krävs, så vet vi att det kommer chanser som vi kan göra mål på. Så den prestationen nu mot Linköping ska vi ta med oss, och det var en bra prestation. Mot Umeå gör vi ett mål. Det är väl det som vi ska ta med oss, och vi tar lärdom av den matchen, att det krävs att alla är 100% fokuserade på hela matchen 90-95 minuter om det är så som krävs. Och det vet jag, det är helt medveten om att vi kommer vara på söndag. Så det började med en bra träning idag. Kanske bra att få en riktig läxa. Det har ju ändå så gått riktigt bra i början av damallsvenskan. Ja, men så är det lite grann. Att det är klart att det har rullat på bra, men det är också, vi har gjort ett jäkla jobb också. De första matcherna som vi faktiskt har tagit de här poängen. Så det är ingenting som har kommit automatiskt, utan vi har fått slitit hårt för de poängen. Och vi är medvetna om att det är det jobbet som krävs för varje match för att kunna ta poäng i allsvenskan som är idag när det är så pass jämnt. Så att det är bara att fortsätta med det jobbet. Har ni gjort några träningar efter Umeå-matchen? Hur är stämningen i laget? Den är riktigt bra. Jag tror att de flesta var besvikna och på vad vi presterade på söndagen i måndags. Men vi var lediga igår och jag tror att de flesta fick samla lite ny energi. Idag gjorde vi den bästa träningen som vi gjort på väldigt länge, så det känns väldigt positivt. Vi går igenom senaste nytt i föreningen. Du följer väl Eskilstuna United på sociala medier. Du kan hitta klubben på Instagram, Twitter och Facebook. Nu finns det möjlighet för alla ungdomslag att köpa lagbiljetter till Uniteds hemmamatcher i damallsvenskan. För endast 300 kronor går 20 spelare och 2 ledare på damallsvensk fotboll om det är iklädda föreningsoverall eller matchtröja. Mer information på eskilstunaunited.se. Eskilstuna Uniteds F19-lag fortsätter att rada upp segrar i F19-serien. Senast fick Hammarby se sig besegrade med 6-2 på Årby IP. Målen gjordes av Elena Sadiku, Sara Lina Kallio, Helen Rombäng, Michelle Strandberg och Rebecca Rulander. Nästa match för F19-laget är den 6 juni på bortaplan mot Brommapojkarna. AIK väntar på lördag, sponsormatch, fritt inträde och förhoppningsvis väldigt mycket folk på läktaren. Vad säger du om det? Nej, men det känns jättekul, och det är tv-match också, så det känns jätteroligt att vi får visa vad vi kan, framförallt för publiken här i Eskilstuna, och vi hoppas verkligen att det kommer lika mycket folk som det har varit, framförallt mot JITIS när det var 2-4 som var här och tittade, och att förhoppningsvis kanske vi kan ta att det kommer ännu mer folk än så. Så att, vi ser verkligen fram emot den matchen, och det ska bli jättekul att spela, och det ska bli riktigt roligt att få köra match på söndag. Motståndet AIK haft tuff inledning av damallsvenskan. Ja, så är det. De har ju byggt mycket sitt lag på många unga talanger, så det är alltid så liksom att det är klart att det tar sig lite tid innan de kommer in i matchtempo och lite sådär. Men de har ju också tagit några poäng nu på slutet, så det är ett bra lag, och vi ska ha respekt för dem, och vi vet att vi kan prestera riktigt bra fotboll, så gör vi det så vet vi också att vi kan ta 3 poäng. Ni mötte AIK under försäsongen här på Tunavallen och då slutade matchen 0-0. Är det någonting ni kan ta lärdom från den matchen till söndagens match? Alltså det som var bra den matchen, det var ju att vi var väldigt spelförande den matchen. Vi hade bollen väldigt mycket och AIK försvarade sig väl nästan till hela matchen och skapade väl inte speciellt många lägen. Däremot så hade de en del av sina bästa spelare borta också. Så att det är ju någonting som jag tror inte vi ska dra för stora slutsatser från den matchen egentligen. Utan vi ska försöka spela vårt spel och vara noga med allting vi gör och göra en bra prestation, så ska vi att kunna ta 3 poäng. Nu har Conti lämnat, Blomstrand lämnar också. Blir att gruppen det blir en bättre sammanhållning och går tillsammans när några spelare går ut? Eller kan ni... Alltså båda två lämnade jag personliga skäl lite grann. Conti lite för att hon längtade hem och fick jobberbjudande, och Erika för att hon fick ett jobberbjudande. Och det är ju sånt som händer i livet lite grann, att man ställs inför val, och det är bara att respektera och önska lycka till båda två att de har fått de möjligheterna. Så det är ju, det är klart att det kan ju påverka gruppen lite grann, men jag tror att det har fört oss samman lite bättre, och vi vet att det krävs att prestera ännu mer nu, de som är kvar.
AIK väntar på söndag. Som sagt, vad blir nyckeln mot Stockholmslaget? Att vi tror på oss själva, att vi vet att vi är duktiga men att vi måste jobba 100% och det är ingen match som kommer vi ta, att vi kommer ta några poäng automatiskt, utan det kommer krävas ett riktigt, riktigt hårt arbete och det kommer krävas mycket svett och tårar tror jag och det kommer vara en tuff match, jag tror det kommer vara en fysisk match för att de krigar för sina poäng och vi krigar för våra poäng, så att det, jag tror att det kommer bli en spännande match. Och förhoppningsvis bättra på den fina hemmasviten. Det hoppas jag verkligen. Då tackar vi för visat intresse och välkomna till Tunavallen.